Newborn här och jag ska från början be om ursäkt om ni hör något skällande eller gnällande i den här filmen. Mina hundar är inte riktigt överens idag, så för att inte ska morras i hela den här filmen så har jag lagt dem på olika sidor i min lägenhet för att de ska hålla sams, hoppas jag. I den här filmen så ska jag göra en grej som jag har fått frågan om att göra några gånger, så jag tänkte varför inte göra det nu. Så, Theo. Så det ska jag göra, att visa alla tvillingarnas kläder. Vilket får börja med det de har på sig. Vilket är klänning med kaniner på. Sen har de bara ett par varsina vita strumpbyxor. Alla kläder som de har här, som jag ska visa den här filmen, det är deras egna kläder. Som... jag har alltså två utav, eller att jag, de matchar väldigt bra. Sen kan de ha andra kläder jag har i storlek 50. Men det här är liksom mina tvillingkläder. Så jag tänkte börja med att visa. Och visa dessa två. Som är likadana och som de kom hem med. Sen har vi matchande bodys. Varav den ena är rosa och den andra är lila. Sen är de inte exakt likadana egentligen. För att den här har hjärtan. Och den här har bara prickar. Men jag tänker att det är tillräckligt nära för att jag ska... kunna tänka mig att matcha dem. Sen har vi de här två klänningarna. Många av de här kläderna är inte köpta till dem från början, utan de är köpta till någon annan Reborn, och sen när jag fick hem dem så har jag liksom hittat ut par. Och den ena andra klänningen köpte jag ny för jättelänge sedan. Och den andra hittade jag ganska nyss på en second hand. Eller vad de så sålde på Facebook. Så då köpte jag, eller ja, det var precis innan de kom hem då. När jag visste att jag skulle ha dem. Byxor med fickor bak. Och likadant med de här, det ena paret. Köpte jag nytt till en av mina första Reborns. Och de andra har jag fått i någon sån här låda. Så alla kläder är inte köpta till tvillingarna. Sen har vi en utav dem som faktiskt är köpta till de här. Och de här är aldrig använda. Fortfarande prislapp på. Det är nyckelpigor på dem. Och de här är köpta i Ullared i somras. Kanske kommer ni ihåg om ni såg den. Där jag berättade vad jag köpte på GKs. Och då visar jag bara en av de här, för att jag kunde inte visa båda, för jag hade inte avslöjat att det skulle vara tvillingar ändå. Men de här och även klänningarna som de har på sig var där. Eller var sån som jag köpte där, för att jag visste att jag skulle ha tvillingar. Tillsammans med det här som jag ska visa nu, eller bodyn som jag ska visa nu. Var också tillsammans med. Eller som jag köpte på GKs. Som jag bara visar ena av. Men jag hade båda. Så ja, och den här är massa olika skogsdjur på. Det är kanin, uggla och fåglar. Och lite svampar och sådär. Sen har vi de här klänningarna. Som inte är likadana. Men... de är nästan samma rosa och båda har fickor fram. Den ena har en nalle och den andra någon sorts ballerina eller något. Om kameran vill fokusera. Sen har vi en outfit som faktiskt
bara är matchande och inte likadana. Ska vi se var den bodyn är. Så här har vi en varsin outfit som matchar men som inte är likadana. Men det är samma, ska jag säga, modell eller vad man ska säga. Och de här kläderna, det är inte så att jag har en, att den ena har den ena och den andra har den andra, utan de får turas om för jag kommer glömma bort det där om jag säger att någon har den ena. Sen har vi en vit body och en rosa body. Och de här var i ett set om jag inte kommer ihåg fel. Och de har lite den här typen av mönster på sig båda två. Och det är därför de matchar. Även den har mönstret. Och sen har vi ett par rosa byxor. Och ett par rosa byxor. Och det här också. De är långt ifrån likadana, men båda är rosa. Den här har ett lite, vad ska man säga, randigt tyg. Medan den här inte har något sånt. Det är bara typ fleece-tyg. Men det är den här också. De här som är köpta i tvåpackset. Så det här var den ena. Och här har vi den andra. Båda är ju då med Hello Kitty på. Det är samma. De sålde som tvåpack, så därför tycker jag att det fungerar till tvillingarna. Och sen har jag två klänningar som jag köpte till tvillingarna från Cubus. Och det här var med i någon av filmerna. Jag tror det var när jag avslöjade vilket kön de skulle vara, att det skulle vara två tjejer. Så köpte jag de här, hade med i den filmen. Och sist, jag har haft de här i någon film, men jag kommer inte ihåg. Jo, här var den andra. Så här är den ena, som är rosa. Och sen har, och om jag inte minns fel, så var det här också ett tvåpack och matchar bara för att det är Hello Kitty. Och det här är sån här grejer som jag har, alla de här omatchande grejerna, om man ska säga. Det är sånt som jag har tagit från mina andra reborns. Jag gick igenom alla de grejerna för att se vad jag hade som matchade till tvillingarna. Så det här är kläderna. Sen har jag lite små saker som också är tvillingarnas. Så det är matchande nappar. Eller exakt likadana. Som de fick när de kom hem. Det är varsitt hårband. Som de också fick. Ja, som de kommer hem i. Och min kamera vill såklart inte fokusera, men de är prickiga. Sen har de här hårbanden som var med, eller som de fick i julas. Men jag tycker de är inte så juliga, så de kan fortsätta ha dem. Sen har de sina namnarmband. Eller ja. Sen ska de ha ett par till som Riley gjorde till dem, som jag inte hittade nu. Som jag inte har en aning om vad jag har lagt. Matchande nappar som ni också sett i julfilmen när de öppnar julklappar. Matchande nallar. Också sett i julfilmen. Och matchande leksaker. Den ena grå och den andra orange.
Så det är allt jag har som är bara tvillingarnas. Och ja, tack så mycket för att ni har kollat på den här filmen. Ha det så bra allihop. Hejdå!